Det här med skattelättnader för bistånd eller privata bidrag och så här. Är det en bra idé? Jo, det kanske är bra, det kanske kan göra skillnad. Men jag vill svara på det som Lars sa innan före pausen. Han sa att jag är skeptisk här för jag behåller mina pengar. Jag tycker det är ett oförskämt påhopp som har ingen grund. Det är som jag skulle säga att du vill bara skicka pengar till dina folkmordskamrater i Afrika. Men det säger inte jag. Nästan sa du ju det. Ja, men säg istället, varför vill du? Varför attackerar du biståndet? Därför att jag har sett forskning på forskning, utvärdering på utvärdering som kallar det här ett katastrofalt misslyckande. Hur man upprättar de strukturerna, dålig politik, dåliga politiska ledare och därmed förlänger fattigdom och skapar lidande i fattiga länder. Okej, Fredrik.